Hej på er vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, i den här videon så kommer det faktiskt att handla om Victron Energy Blue Power och deras produkter. De har en fin produktfamilj som jag tycker är väldigt användbart i husbilar. Och jag kommer att gå igenom 3 av produkterna som Victron Energy har som gör det optimalt och effektivt att använda just deras produkter i husbilen. Enkelt att installera, enkelt att konfigurera och det blir effektivt, optimalt på grund av att de kommunicerar med varandra. Ja, är ni med? Häng på så kör vi! Ja, men vi börjar prata lite lätt. Jag har ju under hösten här pratat om Victron-produkter. Allt ifrån DC-DC-laddare till den batterikombineraren som jag installerade i vår husbil och så vidare. Och det är ju så att jag skulle jättegärna vilja knyta ihop säcken lite med den här videon. Och just det att föreslå att tänk efter innan ni köper olika produkter som DC-DC-laddare, solcellsregulator, batteriövervakning och så vidare. För det är någonting som Victron Energy Blue Power har en jättebra familjeprodukt. Om de här 3 kommunicerar med varandra och gör det effektivt, att de optimerar laddning och sen är alla 3 produkterna kopplade till en och samma app. Så ni inte behöver liksom ha olika saker till olika produkter utan allt är integrerat i samma app. Och jag skulle vilja hänvisa faktiskt kunskapsläsning och information om Victron Energy till inverterbutiken.se. Det är en suverän hemsida för vi som är lite vetgiriga och vill förstå och kunna förstå. Den är suverän. Den förklarar jättebra produkterna och hur det fungerar och vad man bör tänka på ett väldigt enkelt sätt. Så att som ni ser på den här bilden så här ser hemsidan ut. Gå ut och kolla vad de har för grejer och de har en suverän support också. Jag bara älskar inverterbutiken.se och gå ut och kolla och läs. Jag rekommenderar det starkt. Vi har ju pratat om litiumbatterier också mycket. Och jag har fått många frågor angående litiumbatterier, vad man bör tänka på och så vidare. Och jag skulle vilja hänvisa att ni läser en artikel på nätet, alltomhusbilen.se. Den ser ut så här. Och det är en artikel som just handlar om vad vi bör tänka på. Vad det handlar om egentligen när vi ska installera litiumbatterier i husbilen. Så gå jättegärna ut och kolla och läs igenom den här artikeln. alltomhusbilen.se. Och just det här med Victron Energy produktfamiljen då. Det är ju jättekul. Jag fick kontakt med Janne, en medlem på vår kanal som håller på med ett projekt i gamla Bettan som man kallar den, husbilen sin. Och här kan ni se vad han har grejat ihop i sin husbil. Och han har förstått det här med Victron Energy Blue Power. Deras produkter, hur enkelt det är att koppla ihop det. Och just det, om man nu ska bygga själv så har de så underbara elritningar och förklaringar så att vi kan på tu hand liksom sätta ihop det här. Och sen med inverterbutiken.se's support så är det en jättebra hjälp ifall det skulle vara en fråga också. Så att som sagt var, 3 produkter. Shunten, batteriövervakning. MPPT-regulatorn till solcellerna. Och DC-DC-laddaren för att eliminera det problemet som är med våra smartgeneratorer. Och smartgeneratorerna i all ära som jag tycker inte är så smarta. Och det är ju de sakerna som är att smartgeneratorn sitter där av en anledning på grund av att
de måste vara, ja, de hjälper till att den inte ska dra mer bränsle än vad den behöver, bilen, så att den kan klassas inom Euro 5 och Euro 6 och så vidare. Och en del säger, ja men byt generatorerna. Ja, det kan man göra, absolut. Byt generator till en vanlig generator. Men har man en ny bil också, så bör man tänka på garantier och att just den här Euro 5 och Euro 6 klassningen, att den faller ur om man nu byter ut till en generator då. Ja, som sagt, jag skulle vilja rekommendera 3 produkter ifrån produktfamiljen Victron Energy. Och det är ju då shunten, batteriövervakning, MPPT-regulatorn till solcellerna samt DC-DC-laddare till Bodelsbatteriet då, ifrån smart-generatorn. De 3 kommunicerar med varandra via varandras, ja, det är som ett internt nätverk. Och de är kopplade till en och samma app, Victron Connect. Samt, som jag sa, så har vi en jättebra support, inverterbutiken.se, suverän support där, jättebra hemsida om man också vill läsa, samt att Victron Energy, tycker jag, har en väldigt överskådlig och de delar med sig av elritningar och scheman och så vidare som man har frågor om. Så att det är bara att gå ut på deras hemsida och ladda ner manualer och så vidare. Jag tycker det är klockrent när det finns den supporten bakom produkterna. Ja, så ett litet tips ifrån mig som jag brukar lämna, husbilstips. Innan ni köper någonting, tänk igenom installationen och tänk igenom vad du behöver köpa. Jag rekommenderar Victron Energy produkter där det som sagt var enkelt, för att det optimerar och de integrerar lätt med varandra produkterna, samt att det blir optimal laddning, effektiv laddning och så vidare. Victron Energy, klockrent tycker jag. Ja, jag kommer att lägga lite länkar under den här videon, i videons beskrivning, till inverterbutiken och produkterna som jag just nämnde. Smartshunten, DC-DC-laddaren och MPPT-regulatorn. Gå gärna ut och kolla på inverterbutiken.se. Victron Energy har ju också andra produkter såklart. Så som en växelriktare, inverter som gör om 12 volt till 230 volt och är väldigt enkelt att integrera i det här som jag har berättat om just nu. De har, ja, som sagt var, många produkter. Gå ut på inverterbutiken.se och se efter själva. Och framförallt, tänk till innan ni köper att ni får ihop det på ett bra sätt. Det är syftet med den här videon. Ett tips att tänk enkelt, gör det enkelt för bästa optimering och effektivisera laddningen. Ja, Victron Energy har ju också en produkt som heter Global Link. Och den produkten är hur ska jag förklara det? Den skickar datan ifrån husbilen, ifrån batteriövervakningen och så vidare. All data som finns, solcellsladdningen, hur mycket effekt ger solcellerna och så vidare. Skickar all data till internet, om man så kallar det så. Och ni loggar in var som helst, från vilken dator som helst, på en portal online och kan läsa av datan. Väldigt enkelt. Och det finns som sagt var många produkter som Victron Energy har. Men jag rekommenderar de här 3, det gör jag. Shunten, DC-DC-laddaren och MPPT-regulatorn. De här tillsammans med Connect-appen är suveränt. Lycka till där ute. Ja, det var allt mina vänner för den här gången. Det kommer mer videos angående installationer. Just den här Global Linken 520 till exempel som jag nämnde kommer senare på kanalen. Och jag kommer också att visa Jannes installation. Han har lovat att skicka en video på sin installation. Och som ni ser på den här skissen som han har ritat. Och det är jättekul. Det är jättekul att se att ja, han har förstått läget med Victron Energy, absolut. He really did it. Ja, så där mina vänner. Det var allt från mig den här gången.
Och det kommer mer videos, jag lovar. Vad brukar vi säga på vår kanal då? Jo, ta hand om varandra. Kör snyggt där ute nu. Till nästa gång. Hej på er! Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.